Det är ju oerhört tråkigt det som skett. Vi ska se över våra rutiner. Men jag vill poängtera att det här inte är mitt ansvarsområde. Det är kommunens, tror jag. Det är bara skönt att få gråta lite. Då känns allt lugnare sen. Man kan inte hjälpa alla, rädda eller hjälpa alla själv. Det handlar om strukturer. Och vi måste förändra samhället. Du gör nu, ska du sjukskriva dig? Ja, vi behöver i alla fall inte skylla på ungarna. De gör ju något bra.